ganska inte här och idag så hade jag tänkt göra en liten Skywars video här. Med mig Skype så har jag Lin, nej Linus. Inte Skype men TS. Ja, TS. Så vi hade tänkt vinna här såklart. Ja. Och varför hugga med handen när jag har en yxa? First in mod. Det är typ 2 blocks in till mid så det är fett lätt att komma in till mid. Om man inte har skiren då. Jag är rätt känd för att bli. Det är lite halvkörligt att bli med på utan alltså. Jag har honom i mid nu. Loki. Han är en liten saftblandare. Det är för honom som är ny här. Det är bra försök med det Loki man har. Denna gången tar hon till mig. Jag missar båda mina ägg. Ja, Matti gör bra saker. Alltså jag laggar hästor. Stor. Här har vi Aloe, ja. Aloe X. Kör du, ja. Kör man i. Där. Jag fattar. Titt. Vad gjorde hon där? Fin plan. Hon kunde inte röra. Nej! Bara be den då, den snobben. Är det? Ja, men då tar vi och kör några till sen då. Om vi vinner. Är vi rushar inte honom. Luta räcka den efter då, sen lägger vi upp dem åt den. Hoppar han bara ner. Det är så gud. Han är riktigt ismätare. Ska jag bara inte matta? Aj, så gammal man ut av världen. Okej, men vi ses när vi har kommit med i nästa game, så vi är tillbaka nu och ja. Vi är på denna mappen som ni ser. Och vi kom bredvid varandra nu faktiskt också. Precis som ja, det är bra. Den här, nu väntar vi rätt länge på varandra, för det är rätt långt emellan så att de inte skjuter ner oss, kan jag? Yes, vi gör det. That's alright. Det är bara 2 kvar som ska joina i alla fall. Ja. Nej, ingen mer nu. Jag kan inte se dem även med upp, det är fine. Ja. 5 sekunder. Let's go. Vi lägger där kanske. Nu har vi ett annat sen. Jopp, det har vi. Of course. Åh, jag fick OP. Fick du? Fick typ diamond armor lite. Fick du någon pickaxe? Nah. Nej, det är synd. För det kan vara rätt bra. Så jag har bara fått en kista alltså. Ja, det har jag med. Jag håller på. Nu lutar jag andra. Jag fick en diamond då. Det är nice. Du ser han Samp som är inne i Sampas PvP. Ja. Ja, han är rätt så bra. Han har typ 4300 poäng så jag tror han är rätt bra. Okej, men du, jag har det betyder att man inga är block alltså. Alls. Inte? Jag har rätt nöjd faktiskt. Inte typ en halv stack på 20. Alltså. Du får ta det till mig. Alltså jag väntar mig lite. Matte, du har ju trä här ju. Ja, det är lite halvkörligt att få hugga ner då. Har du ingen yxa? Nej. Nej, vänta. När man räcker så blir man alltid typ halvblind. Ja. Jag kollar så att jag inte har lämnat något. Nej. Ja, jag har rätt så mycket trä. Halvstack. Sen har jag lite mer där. Ja, vi bara väntar på folk ska komma till vår. Jag har en bak mig nu. Jag ska försöka få filma så att han inte ser mig. Even på riktigt ju. Ah, hur? Ja, jag fick med han. Jag tänkte köra sån... Noken 06, ja. Jag tänkte köra sån där douche. Och bara skjuta ner honom innan du hade skjutit ner honom. Så du bara... Ja. Hur många är det kvar? Det är vi ju 2 till. Ja, men då har vi ändå en liten uppfattning. Ja. Jag kan försöka. Ska alltså, bygga safe för dig, Matte? Alltså, det jag är gammal liten Ica-server. Det är inte den nöjaste modellen. Nej. Vet du, en bil har varit. MC Minecraft. Fan, det var rätt länge sedan man lirade MC alltså. Mm. Matti, de är double team. Åh, nice.
Hjälp Matte, kom. De kommer nu, kom igen. Akta Linnet! Nej. Jag har inte mycket sups alltså. Bra Marie! Tja, vad blir det? Jag har inte med någonting. Nej, så. Ja, men du, så gör du så. Så hoppar hon ner till min sus. Okej, vi ses när vi går in.